Hejsan alla svenska som andra språks elever. Välkomna till vecka 8. Jag ska lära er 10 nya ord. Och det är lite mer fokus på personliga pronomen. Men först vill jag säga stort tack till alla fantastiska människor som skriver fina kommentarer och som trycker på like-knappen på mina filmer. Jag blir så glad. Så tack så mycket för att ni stöttar och hjälper mig. Men nu börjar lektionen. Och vi börjar med personliga pronomen. Ni. Ni. Och det är lång vokal betoning. Ni. Och jag har en bild här. Det är en lärare och 2 barn. Och läraren säger: ni skriver bra. Och jag vet inte om de här barnen kan skriva, för de är väldigt små. Men för att visa och berätta om personliga pronomen ni. Ni skriver bra, säger läraren till 2 barn. Vi har ett adjektiv, ny. Ny. Så titta på min mun. Ny. Den går fram. Ny. Personliga pronomen. Ni. Munnen blir lång. Ni. Och här. Ny. Och vi har en ny bil här. Och motsatsen. Motsatsen till ny är gammal. Gammal. Så ny. Gammal. Och vi säger ny till alla substantiv med artikeln 1. Vi säger nytt till alla substantiv med artikeln 1. Och vi säger nya till substantiv i plural. Så vi har ny, nytt, nya. Och vi har substantiv en bil. En bil. Och vi har också ett personligt pronomen, den. Och den kan vi använda istället för ett substantiv med artikeln en, som har artikeln en. Så istället för att säga lampan, en lampa, lampan, en bil, bilen, då kan vi säga den. Den. Okej? Okay? Så vi kan säga till exempel att bilen är ny. Men vi kan använda pronomenet den istället för substantivet här. Så vi kan säga den
är ny. Den till alla substantiv som har artikeln en. Den. Mm. Och substantiv en bil, singular, i obestämd form. Och bilen i bestämd form. Plural, många bilar. Och bestämd form, bilarna. Vi har substantiv ett, tåg. Ett tåg, eller på skånska ett tåg. Men ett tåg. Och vi har ett personliga pronomen det. Och det kan vi använda istället för substantiv som har artikeln ett. Så vi kan säga tåget är nytt. Och vi ser att det är bestämd form, et, och då måste adjektivet också sluta på t. Och om adjektivet slutar på vokal, y är en vokal, då får det dubbelt t till exempel. Vi har färgen blå till exempel. Blå, blå färg slutar på vokal å. Då blir det blått, dubbelt t. Vi kan också säga det är nytt. Vi kan använda personliga pronomen det istället för tåget. Det är nytt. Och när vi har substantiv i plural, bilarna, då måste vi ha a här, är nya. Bilarna är nya. Och om vi har ett substantiv i plural, då kan vi använda dem. Så dem kan vi använda till människor, personer, 2, 3, 4 plural personer, men också till substantiv i plural. Två bilar, dom. Två pennor, dom. Två papper, dom. Men den och det kan vi bara använda till substantiv, inte till människor, inte till personer. Så nu har vi gått igenom alla personliga pronomen i subjektsform. Och vi har jag. Och kommer du ihåg efter jag? Du. Han. Hon. Den. Om substantivet har en. Det. Om substantivet har ett. Vi. Och ni. Ni som tittar. Alla ni. Och dom. Men sen har vi också ett annat personligt pronomen som är man. Och det betyder inte som man och kvinna. Inte man och kvinna, utan man betyder
alla människor. Till exempel, man får inte röka här. Det betyder att alla människor får inte röka här. Okej. Vi går vidare. Vi har substantiv en mat. Mat. Vi ser mat här. Och mat är lite speciellt. Vi använder inte, vi säger inte en mat, utan jag vill ha mat till exempel. Men det är bra att veta att det, mat är, har artikeln en. Och i bestämd form så pratar vi om maten. Och mat, det är singular, det är plural, det är, vi kan inte räkna mat. Samma som kaffe, vi kan inte räkna kaffe. Men om ni vill använda plural, då kan vi använda maträtter, två maträtter. Och maträtterna, plural, bestämd form. Nästa har vi ett verb, laga. Laga. Och vi kan laga mat. Och vi kan laga bilar, saker som är i sönder. Och min mobiltelefon är... Den är i sönder. Jag kan fixa, laga den. Så det betyder två olika saker. Och vi har jag vill laga, infinitiv. Jag lagar nu, presens. Jag lagade, preteritum. Och jag har lagat, perfekt. Och vi har en man och en kvinna. De lagar mat. De lagar mat. Nästa verb är köra. Köra. Och jag har markerat K och Ö. När vi har K och Ö tillsammans så har vi ljudet sh. Nästan som sh. Köra, köra. Jag vill köra, infinitiv. Jag kör, presens. Jag körde, preteritum. Jag har kört, perfekt. Och här har vi en kvinna och hon kör bil. Hon kör bil. Så vi går tillbaka till adjektiv igen. Hur kan vi använda adjektiv? Vi kan till exempel sätta adjektivet mellan artikeln en eller ett. Och substantivordet mellan en ny bil. Och vi ser här, vi har ett nytt tåg, två nya bilar, plural. Vi kan också använda adjektivet efter substantivet. Bilen är ny. Tåget är nytt. Bilarna är nya. Och vi kan också använda adjektivet efter personliga pronomen. Den, det, dem. Den är ny. Det är nytt. Och de
är nya. Okej, mina vänner. Det var allt för dagens lektion. Tack för idag. Vi ses i nästa lektion. Hej då.